Hejsan, hejsan. Jag frågade så här bloggar för ni ville att jag skulle göra en sån här What's on my iPhone 5. Det ville ni. För ett tag sedan på bloggen så gjorde jag så ett inlägg där jag typ bara screenshotade lite så här vad jag hade på mobilen. Alltså ingen mappar eller någonting, utan bara en översyn typ. Men ni ville ändå att jag skulle göra en video. Så att det tänkte jag då helt enkelt göra. Jag har då en iPhone 5S guld. Och så har jag bara ett genomskinligt skal på nu. Min låsbakgrund ser ut så här. De flesta vet att jag har börjat kolla på Vampire Diaries. Och ärligt talat, jag är besatt. Alltså jag kanske sitter och kollar på 5 avsnitt per dag. Ja, alltså jag tycker den serien är så galet bra. Jag tycker faktiskt den här serien är bättre än PLL. För liksom, PLL är liksom, det är alltid samma sak hela tiden som händer. Nu händer en massa saker hela tiden. Först så tyckte jag att han där Steffen var snyggast. Men det tycker jag inte längre. Utan jag tycker att Damon är snyggast. Och alla typ undrar sig, vem är din kändis crush? Jag har inte haft någon, men nu har jag det. Det är Damon. Ian heter han, IRL då. Ja, då har jag lite ett collage där. Så jag kan komma in. Yes. Ja, ni såg här också. En till bild på han. Men vi kör väl igång då med vad jag har på min mobil. Först har jag bilder, kamera, kalender och väder. Sen har jag anteckningar, App Store, inställningar. Och sen så har jag en sån här random. Med kompass, röstmemo, aktier, videor, passbok, kartor, iTunes Store, Game Center. Och sen så är det påminnelser och musik. Sen har jag tidningskiosken, kontakter, klocka, FaceTime och mail. Nästa sida, jag har Snapchat och den ger jag inte ut. Jag har Instagram, där heter jag Endless Miss Lisabel. Sen är det YouTube, Facebook, mail, Kick som jag inte heller ger ut, VideoFireMe. Det har jag, men alltså jag lägger inte upp någon video. Jag heter Real Miss Lisabel där. Sen är MusicTube. Sen så har jag lite mappar där, men de tar jag efter jag har gått igenom apparna. WordPress, jag Shazam. Jag vet inte hur man uttalar den där, men man kan typ, får man tappa en någonstans och så någon satte på en låt. Då går man in här och klickar där och sen så letar den upp låten liksom. Sen är The Hunt, TV3 Play, Snaproll och jag har Capture och mitt Telia. Telefonmeddelande och Safari där. Nu kan vi ta mapparna. Vi kan väl börja här nere. Då har jag Bibel, Bibelcitat, Bibeln, Bibelquiz och Bible Study. Sen så har jag spel. Jag bara har 2 stycken. Det är The Line och Don't Step. Sen har jag denna mappen. Då har jag Handelsbanken, Reseplanerare, Akupedo. Jag vet inte om jag uttalar det. Men det är så här stegräknare. Google Översätt. Jag har den här. Och det är en app för att komma in på YouTube. Alltså lite för att klara. Sen har jag kalkylator och hitta iPhone. Sen är det så här redigeringsapparna. Du har PicCollage, Instaframe, Whitegram, Instafonts där med Pixlr, Express, DecoPic, CanPic och SplitPic. Och det är väl typ det jag har på min mobil helt enkelt. Och det var inte så himla mycket. Kanske, eller det kanske var mycket, jag vet inte. Det var den videon jag ville fråga, så att då gjorde jag den helt enkelt. Och ifall ni vill så kan jag göra en What's on my iPad också. Jag vet inte ifall ni vill det. Ja, men ifall ni vill det så kan jag göra det. Kommentera vilken app som ni är helt besatta över. Jag är liksom besatt över WordPress-appen, för den kan jag ju blogga på. Sen så är det liksom Instagram och Snapchat, Kick. Typ. Ja, men kommentera det så blir det kul att höra vilka appar som ni tycker är skit bra. Så kanske man får något mer tips på vad man kan ladda ner på mobilen och så. Men ja, jag hoppas att ni är nöjd med den här videon. Så hörs vi. Hejdå!